Vi har småländskt besök i studion, Jan Johansson, Janne kallad från Ljungby. God morgon, Janne. God morgon. God morgon. Ja, hur är läget? Det är bra allting. Ja. Ja, vad skönt. Hur mår Ljungby nu för tiden? Ja, det är bra allting. Det är trist bra där nere och trevliga vänner om man allting. Ja, hur går det med hockeyn? Det går bra. Jag ska gå till på en tröjamatch. Ja. Mm. Känner du till Toja? Nej, jag är ledsen. Jag har dålig koll. Jag växte upp på läktarna. Vad hette de spelarna då? Sutan och... Sutan och Palle Stål, de är lagen på den tiden nu. 80-talet. Ja. Nu ska vi inte prata hockey. Bästa tiden. Och Pelle som just det. Vilken låt ska du ta? Nummer 10 var det. Eller hur? Ja. För 10 är lite av en lyckosiffra. Ja, jag känner på mig det. Ja, då plockar du fram en lotten. Ja. Den har du lagt längst fram. Ja. Ja. Det är en utspännande. Det kan det vara. Tar jag fodralet, ja, så tar du lotten. Spännande. Och så säger vi lycka till. Ja, spännande. Har du skrapat någonstans? Ja, den ser jag. Det är lättare då. Jag tänkte det. Ska se, spännande, smyga sakta. Ja, du vet, vi har väl bara sändningstid till klockan 10. Ja. 50 000 börjar du på. Superbra. Ja. Jag provade förr där borta, det var 50 000 där också. Ja, det var det. Du har övat alltså på en, ja, så att man vet hur man ska göra. 100 000 här. Va? Ja. Men det är några kvar att skrapas innan, ja, vi kan, nu. Innan vi kan brista ut i glädjetjut. Mm. Tänk om det skulle bli 5 miljoner, det? Ja, tänk. Ja, vad sånt du. Ja. Mm. Du är ju kommentator under tiden också. Det är ju toppen. Ja. En till på 5 miljoner. Tar vi nästa. Kör vi vidare. 2 stycken? Ja. Nej, men det var sånt tur. Ja, det var 100 000. Ja. 2 stycken. 2 på 100 000 också. Det kan vara 100 000. Ja. Men det var en... Och en på 2,5 miljon. Nu börjar det brännas. Ja, nu är det bara 3 kvar. Det är oerhört spännande. Mm. Bra, Janne. Kom igen. Ja, hela vägen då. Man. Där, ja. 2,5 miljon en till. Tänker du ge dig? Nej. Kan vi ta en tur? Vi får se. Vi får se vad det blir. Mm. Var det än blir så är det bra. Alltså 50 000. Ja, nu gäller det. Nu gäller det. Det avgörs på sista alltså. Det tänk att vara. Det så ofta gör så. Men nog 100 000 kan det vara. Jamen. Ja. Va, vilken siare. Dubbelt upp. 100 000 blir det. Ja. Mycket bra. Ja. För det får man gratulera för. Ja, ja, får det göra. Grattis Janne, trevligt att ha dig här. Hälsa Ljungby, hörru. Ja. Tack för att du kom. Ja. Jag följer ibland på tv också. Ibland. Ja, du gör det. Ja, vad härligt. Och hoppas att du gillar det du ser. Ja, gör jag. Det gör jag också. Tack så mycket Janne. Tycker ni är så bra programledare, Edding. Tack så mycket. Ja, roligt. Vi får gärna sitta kvar. Sitt kvar en stund så ska vi gå vidare.